varit hemma, vilat lite, pluggat mycket. Mm. Alltså på skolan? Exakt, pluggat mycket till skolan. Men annars bara laddat upp inför en ny vecka. Hur går allt det där ihop? Nej, men det går ganska bra tycker jag ändå. Alltså det blir lite svårt att jobba i fatt allting när man inte är i skolan. Men jag tycker den ändå går bra. Och sen så, nu har jag tagit mig till final liksom, så jag har fortfarande varit lite så här, inte riktigt kunnat landa i den typ. Men jag är jätteglad och jättetacksam att jag får vara här och göra allt det här igen. Ja, såklart. Ja. Och som sagt, finalen närmar sig. Men har du någon tanke efter, eller du går bara tillbaka till skolan och kör ditt skolliv? Ja, men typ. Jag har fått in ganska mycket spelningar nu efter också, så det blir nog många spelningar efter. Men även så ska jag ha på Digilo i sommar, Digilo-turnén, med Liamo, John Lundvik och Robin Bengtsson. Så det blir jättekul att vi alla är i finalen nu också i Mello. Men ja, annars har jag inte jättemycket planerat, utan det blir nog mest skola och ta igen allting som jag har missat.